Tjingelångan och välkomna till en ny video. Ja, den här gången är det time att snygga till ett par fälgar. Vi har ju varit och huggit ett par, ja men rätt coola fälgar till David och Jannes lilla Colt. Och de är ju inte superfräscha, så tanken är att vi ska gå igenom dem i hela kemstegen. Det kanske blir så att vi får polera bort lite repor och såna här grejer. Och sen ska vi avsluta med Magnify. Men ja, det är väl nästan så att det är deras bil, så de får sköta det här själva. Men ja, dagens video är hur man snyggar till ett par fälgar i alla fall. Nej, ja, men vad säger ni grabbar? Ja, vi har ju fälgarna här, så att de är jäkligt schyssta, men som sagt så är de ju lite grisiga. Ja, det är ju typ ett par Compomotive MO5 kopior, så en riktig gammal hedlig klassisk racefälg, fast i typ kopiasnitt eller något. Precis. Det är ju ändå race car on a budget, men ja, vi fick ju med Mitsubishi-loggan i alla fall, så vi får säga att det är ett par OEM-fälgar, vi har ingen aning om märke och modell. De är i och för sig hyggligt, han har nog tvättat av dem och sådär innan. Så här, hyggligt fräscha så, det är rätt mycket skit på insidan. Så det blir ju verkligen de gamla vanliga kemstegen den här gången. Vi kommer att använda Dissolve, vi kommer att köra Reliven, lite Extract, penslar, borstar. Och vad gör man om det inte blir som man vill? Ja, då går man på med mer grejer helt enkelt. Precis, då kanske det blir så att man får köra lite Relieve igen. I och med att vi kör tre kemstegen samtidigt. Jag vet att det är alltid någon kommentar om att man ska köra allting för sig. Men sen det går ju snabbare och det är enklare om vi börjar med alla tre samtidigt. Och sen så sen får vi se om det är typ så här. Jag vet inte riktigt hur det ser ut, men om det är mycket som sitter superhårt så får vi väl köra. Nej, men lite, precis. Lite det kan ju vara så ibland när det sitter grejer som man får lera och sånt där, men jag tror inte vi ska kunna eller behöva det. Nej. Sen var det någon av fälgarna som var jävligt repiga. Den här ser ju inte Laibans låda ut alltså. Jag vet inte hur det syns på kameran. Men då får väl jag rycka in med mina gamla polier skills, får vi se om vi kan i alla fall snygga till det lite. Och sen avslutar vi med Magnify, så att det blir första gången vi lägger Magnify också, så att det ska bli kul. Ja. Nej, men så att vi börjar med att gå på med den här, med Dissolve i. Och bara köra det så här. Och sen även se om den kan stå här. Ja, se. Nästan som att vi hade tänkt ut det i förväg. Ja, bara duscha på riktigt ordentligt. Det är inte så ofta sen man har tillfälle att tvätta fälgarna på insidan om man inte tar av däcket. Och sen efter det så kör vi på Relieve. Nu lägger vi även på Extract. Och sen så går vi till attack med penslar och borstar och hela köret. Precis, och verkligen komma in i de här små inte låta ställena som man inte gör annars med ett svamp riktigt. Eller ja, mikrofiberhandska. Exakt, och sen inte låta det här torka in då. Så, ja. Tänker köra med den här på insidan då. Ja, man ser här, jag håller redan på att gå bort ganska mycket. Det är mycket bromsdamm och liknande som ändå lagrats på insidan. Jag tror att de har kanske aldrig riktigt blivit rengjord ordentligt på insidan. Nej. Nej, men sådär då. Nu har vi gnuggat allt på, så då ska vi se hur det blir. Så här ser det ut nu då efter bara första omgången, så att vi fortsätter med det och sen kör vi de här andra och sen så schamponerar vi dem och fixar. Precis. Ja, men sådär då. Vi går på med en runda till, men ja. Som ni ser, ser ju ganska mycket mer schysst ut nu. Då har vi gått på fälg nummer två. Som ni ser, ja, här har ni efter ish. Vi har lagt på lite mer Dissolve för att försöka få bort typ, ja, de där. I värsta fall får vi väl hämta lite Prime och få bort det där. Men ja, och så där ser fälg nummer två ut då. Har vi börjat schamponera det, ja, den här ska jag köra lite mer med Dissolve där som håller på att verka. Men ja, i alla fall. Så Janne har börjat schamponera. Vad är det för schampo du använder? Purify S. Purify S. Yes. Och en fluffduk ser det ut som. Jajamän.
Ja. Och man kan ju med fördel använda mikrofiberdukar när man schamponerar också. Då kommer man ju åt, i, ja, som ni ser här. Han kommer ju väldigt bra åt på alla småställen också. Så att ja, schamponera, spola av, torka och sen får ju Tobbe visa sina polera skills med maskinen sen då. Där, då har Tobbe dragit fram lite riktiga grejer så ska vi försöka få bort de där reporna och sen. Oj, och de här hade ju också lite repor som. Vad tror vi dem då? De tror jag inte du får bort. Så där har ju Tobbe dragit fram med riktiga polermaskiner. Jag har ju sen Navralon. Riktiga polergrejer så att vi ska försöka få bort de här reporna här som var sen innan och så vi Tobbe vet vad de har också är sen innan. Så att vi ska försöka polera bort dem lite, göra dem lite mer slik va, så att det blir bra grejer. Ja, det blir det. Så där då har ju grabbarna tvättat rent fälgarna och sånt. Det är lite så här små repor och grejer. Ni ser de vissa fälgarna är vrålrepiga. Vi har inte riktigt rätt pads och sånt hemma just nu då. Vi hade någon gammal woolpad till vår lite större maskin. Men vi börjar med lite snällare. Vi kör medium cut och en lite snällare pad. Sen får man väl öka successivt då om man tycker att det behövs mer. Men vissa av de här reporna kommer inte få ut ändå. Det här är bara mer för att snygga till. Vi ska bara rengöra insidan så det ser fräscht ut. Och vi kör en Rupes 75. Men bara polerar av det lite fräscht så i alla fall det upplevs snyggare. Och sen så kör vi Prime och sen Magnify på det då. Så där då är fälgarna, ja, men lite uppolerade så de är lite blankare. Alla repor gick ju naturligtvis inte bort. Men, Prima, ja. Du är redo är de i alla fall. Så nu har Janne primat dem. Så ja, det är bara att köra igång då. Så ska vi dra på Magnify. Och vi kommer köra på utsidan här och sen ja, men här liksom på insidan och hela ja, här. Eller hur? Ja. Det här tänker vi att här behöver vi inte lägga för att ja, där kommer sitta ett däck. Det är första gången vi använder Magnify. Konstigt nog. Men det ska ju vara enkelt att lägga så. Typ sådär någonting kanske. Så vi ska göra utsidan på alla fälgar och sen så gör vi insidan. Ja men sådär, då ligger det Magnify på alla fälgarna. Men där har vi redan buffat av. Men ja, låter det ligga och dra i en cirka 5 minuter och sen buffa av det. Så är det som att buffa av refrack bara, det är bra. Exakt. Var noggrann så att man får med, så man lyckas buffa den av. Den beter ju sig typ exakt som refrakten och den har vi lagt hur många gånger som helst. Så att, precis. Ja, ja, sådär då. Då drar vi på lite på insidan också. I bra glans såklart. Så får vi se om vi kan hitta lite däck också. Det kommer ju mer sen i Colt-videon. Det här är ju bara en video på hur man mintar upp ett par fälgar. Och ja. Tycker att man kan säga att vi har gjort det ganska bra då, eller vad säger du Janne? Ja. Så där håller David på att buffa av lite på insidan. Jag har varit trött på att jobba så nu är det David som får ta och slita lite. Kan man, om man klipper in en liten före- och efterbild här från såg ut i början och sen nu. Ganska stor skillnad. Eller vad säger du Jonte? Jajamän. Då var vi ju klara med vår del av arbetet. Tycker det blev jävligt bra och ja, tycker jag med. Helt klart godkänt för två klåpare så att säga. Och om ni inte redan sett så kika in på del 3 av Coltbygget va. Och lämna gärna en tumme upp och kanske prenumerera så att Tobbe tänker att tillväxten av hans YouTube-kanal tack vare oss. Ja, för det vi... är ju. Så vi lämnar över till Tobbe så får han får sista ordet. Oh. Nej men sådär då, då är jag tillbaka efter guidningen. Och vad tycker ni? De blev ju asfräscha, så bra jobbat boys. Tackar, tackar. Och nu låter de här ligga här över natten och sen sticker vi ner till Best Drive imorgon. Påminna om vad vi nu hittar för däck. Ja. Och sen så får vi försöka hitta någon liten bankörning då så vi får testa den innan säsongen tar slut. Ja, exakt. Och sen så glöm inte att det kommer ju med mer videos där ni fortsätter bygga på Colten. Tredje videon ligger ju uppe sen i söndags. Ja, men precis. Ja. Och sen kommer ju även nästa steg bli ju mer mos. Så det är ju nästan det roligaste. Ja, vi ska ju inte ge dem och få det här etanolkonverteringen då. Ja, ja. Så vad fasen, bra jobbat. Och vad gör vi då? Vi kör en tumme upp och... Prenumerera.
och kommentera och alla sådana grejer, så syns vi nästa video. Ja. Tjena!